Stephen Hawking är en väldigt intressant människa som har levt och lever ett väldigt intressant liv. Till att börja med så kommer jag ta upp lite snabb information om honom och sen kommer jag gå in på hans teorier. Stephen Hawking föddes 1942 i Oxford. Hans föräldrar bodde egentligen i London, men på grund av andra världskriget så födde de honom i Oxford. Senare i livet så doktoriserade han inom kosmologi på Cambridge universitet. Där jobbar han fortfarande. Under hans studie fick Hawking diagnosen ALS. Det var kort efter hans 21:a födelsedag. Detta betyder att han egentligen inte skulle leva lika länge som han gjort. År 1965 gifte sig Stephen med Jane Wilde. Tillsammans har de skaffat ett par barn. År 1965 så skiljer de sig däremot. Och Stephen gifte om sig med Elaine Mason, en av hans sjukvårdare. Det var gifta till år 2006. Bland annat så kom Hawking tillsammans med James Harrell på teorin att universum, såsom jorden, inte har några gränser. Jorden, så som universum, ses dock inte som oändligt stora. Man kan fortfarande resa över hela utan att ramla av. Den här teorin skulle betyda att universum har en fysisk start, så som Nordpolen här på jorden. En annan teori som Hawking har kommit fram till gäller svarta hål. Teorin gäller delvis event horizons, vilket är namnet på det fenomen som att information förstörs på grund av hastigheten som krävs för att en kropp ska kunna fly från ett gravitationscentrum. I rymden är snabbare än ljusets hastighet, vilket leder till att inget kan komma ut från ett svart hål, då den generella relativitetsteorin antyder på att inget kan färdas snabbare än ljuset. Tidigare har man trott att dessa event horizons existerar, fastän det går emot fysikens fundamentala lagar, att massa inte kan förstöras eller nyskapas. Hawking påstår däremot att event horizons inte finns, och genom det påstår han att svarta hål, som inte släpper ifrån sig något ljus, inte existerar. Hawking säger istället att det finns apparent horizons. Dessa håller bara kvar massa och energi temporärt, och kommer efter ett tag att släppa ut den i form av strålning. Strålningen innehåller all information från det som kom in i det svarta hålet, men informationen är omrörd och nära omöjlig att avläsa. Hawking påstår att denna ihoprörning är som vädret på jorden, helt oförutsägbart, och att det därför är omöjligt att avgöra vad strålningen en gång var innan den färdas genom det svarta hålet. Denna teori följer, till skillnad från tidigare, med event horizons, fysikens lagar, att massa inte kan förstöras eller nyskapas, utan endast omvandlas. Det här är bara en teori däremot, baserad på fysikens lagar och vad vi idag vet inom ämnet. Det kan alltså motbevisas eller bevisas när som helst, bara det finns någon spekulation eller något bevis som går emot detta eller förstärker teorin.